var jävligt länge sedan. Vi går iväg massa skor på kanalen. Vi körde så här, var ju folk för Yeezys, var ju folk för, ja, det är typ av det vi har gjort. Vi har gjort två sådana videos. Jag tänker så här, nu är det en ny hype. Nu har inte jag sådana skor på mig då. Men har du det? Nej, du har ju för fan det. Det är lite ny hype. Det är mycket så här Jordan snack om man ska ha Jordan 1, 4, 2, 3, 4. Jag vet, jag kan ingenting om det då, om jag ska vara helt ärlig. Men vi har då vår polare faktiskt. Välkommen in i bilden om du också vill. Tjena, Linus. Tack. Vår polare Fredrik har då ett företag som heter Merch Sweden. De säljer massa kläder och jag snackar om det här flera videor. Så jag tänker så här, han sa bara fan kom till Västerås, kom till vårt kontor, så hämta upp lite dojer och så gör vi något kul idag. Det är väl typ det som är grejen. Jag vet inte exakt vad vi ska göra och vad planen är, men jag tänker att vi rullar in till Merch Sweden och kollar vad som finns där för skoj, så kanske vi hittar på något kul. Skälla dig, plåten. Fan, är det alltid så här fräscht här inne? Nej, det vet du. Du var här förra veckan, då var det inte lika fräscht alltså. Jag var inte här förra veckan, men nej, det var inte lika fräscht här. Det här är då kungen och vdn. Kungen och vdn. Är det inte något annat? Instagram-bion. Jag antar att det är säkert någon som har sett någon TikTok ifrån det. Ja, men kanske. Fan, vi har ju 95k här ändå, så... 95k på TikTok. Jag känner så här, kan vi pusha upp till 100k med den här videon? Okej, Merch Sweden till, vad heter det på TikTok? Ja, Merch Sweden, det är dags att pull up här. Self-promotion. Du har alltid den där vita skjortan i alla TikToks. Ja, ja. Har du haft någon annan tröja i någon annan TikTok? Ja, det är arbetsoutfiten. Jag är liksom så här, hittar ett plagg jag gillar, då köper jag 10 000 av den liksom. Vi ska ju ut lite dojer då till folk i Västerås. Yep. Börjar vi med. Jag kanske kör i Stockholm imorgon typ. Eller ska vi börja med sneaker shopping till grabbarna först eller? Ja, vi ska shoppa. Ja, det tycker jag. Vi kör lite shopping. Så här, Alex har ju skrivit till mig som en galning. Han har ju ett litet problem här, att han kan inte hålla i pengar. Något som är tur för honom är att han har så jävla mycket pengar, så det är liksom inget problem så. Så Alex är lite småsugen på de här brallorna, vet jag om. Så jag tänker, du kanske vill testa dem innan. Ja, det är ett par Palm Angels. Som ni ser här, vi håller på att släppa lite nya grejer nu på onsdag. Lite så här vinterdropp, jackor och skit. Så Alex, han har ju första king på de här brallorna, så han ska testa alltså, dem. Jag är ingen fan för typ provrum och grejer, men... De ser ut att passa. De ser bra. Och jag hörde att det var kvitto på dem. Ja, kvitto och allting alltså. Det är riktiga grejer här. Ingen fugazi. Shoutout till Ben Mitkus. Vi har ju det här hjulet här. Det har ju en sån här orange även. Det här är... Alex får den gratis. Sen har den vi... är lite liten. Ja, okej. Ja, den är lite liten. Okej, du får den gratis och jag swishar en lax, kör vi då. Sen kör vi så här. Trä, då är det 50% rabatt. Okej. Vi kör vit, 30%, svart, 20%. Så det är liksom... Du glömde 40 med svarta. Okej, vi kör 40 svarta. Tack. Så det blir så här 50, 30, 40 då. Och sen gratis plus en laddare liksom. Vad är det? Vad fan blir det? 50 prollar. Det blir 1250 spänn, nypris typ 3,5. Så det är bra. Det är bra. Får de här? Ja, då skakar vi hand på det. Du ska ha dojer också till, till flickvännen syrra för att du är en simp liksom. Vi har ju lite jackor skit. Kanske du ska testa en. Så kanske V2 till och med ska ha en vinterjacka. Eller vad säger vi? Grejen är så här, vi har ju den klassiska V2-jackan liksom. Orange. Den här var här förut. Vi fick retur på den. Och jag tror den här var lite för liten för dig. Den här testade jag när jag var senast. Den var turen. Ja, för liten tyvärr. Jag har redan en orange jacka så det blir typ skit i. Tar du den här som? Det här är ju Maja liksom. Då är det ju Driplord. Du kommer ju inte frysa i vintern. Men jag känns lite som en rapper när om jag ska ha en sån här på mig. Ja, det är fast lite... jag har ju dock två låtar på Spotify. Ja, det är sant. Ja, det är fan sant. Det är fan, jag kan ju nästan rocka den. Alltså, jag vet inte om det där är någonting för mig. Ja, jag vet inte fan alltså. Det känns så jävla... Samuel han är lite kräsen. Han vill ha lite färger liksom. Här, du kan ta den här. Är det Einars? Det här är inte Einars. Åh, nej. Det här, Adam från King. Märsta. Nej, men det är mycket drip här. Nej, men ja, det där vill jag verkligen inte ha. De här var ju de jag plockade hem senast när jag var. Ja, just det. De gula rackarna. Vi har 46 och 45. Vad kickar du nu igen? Du har 45. Ska jag testa dem nu eller? Du kan testa dem alltså. Okay, vi tar fram båda. Ja, ta fram båda. Det här är 46 och va? Ja, 46 och 45. Oh. Okej, vad tror vi spontant? 45 eller 46? Jag har båda och typ. Eller 45 och 3D brukar jag ha typ. Men sen är vissa då jag har jag fan 46. Alltså. Alltså, jag skulle mer säga att du har typ 42, 43. Okej. Men alltså, är det här bra grejer? Det här är bra grejer. Det här är bra grejer, okej. Det här kostar 5000 spänn, de är superpopulära. Okej. Och de här satt fan lite bättre. 46, jag tror fan det blir det alltså. Ja. Det blir nog det. Ja, men vi kör på de här då. Ja, det är bra. It's a coup, det är en deal. Nu, ursäkta.
Kom en sekund bara. Vad är det nu? Vi filmar en liten video här, till bara tacka för att du kommer i turen. Ja. För fråga, vad har du för skostorlek? Ja, vad kan jag ha? 43, 44 kanske? Okej, vi kikar här. Ja, jag tänkte bara se om du var liksom intresserad av att shoppa. Du kan ju se på ett par skor och se om du är intresserad. Har du sett de här förut, vad är det för dojor liksom? Ja, någonstans har man väl sett dem. Ja, det är ju så här Jordan-skor liksom. Riktigt, riktigt. Väldigt populära. Och du är ju här och lämnar av returer varje dag, jobbar hårt liksom. Ja, men precis. Så jag tänker så här. Du får skorna om du vill ha dem liksom. Ja, men, ja, men varför inte? Det är free of charge. Ja, schysst, bockar och bugar, det tar jag emot. Ja, men, ingen fara, det är V2 Company. Tack för det, får vi göra sådär. Absolut, absolut. Och sen ses vi imorgon. Det gör vi ses nästa vecka också. Det är perfekt. Grön, tack så mycket. Ha det bra. Ha det bra. Ja, Alex, berätta vad det som händer. Ska köpa dojer igen. Det är nästa par skor. Och det här, den här gången är fan, visa upp dem. Till morsan. Okej, okay, det kommer, nu lugnar vi ner oss. Okay. Här har vi dem. De är fina, de är så jävla fina. Vi snackade lite här bakom kameran. Vi kör igen spin the wheel, eftersom vi båda är speltorskar. Exakt. Så vi kör, kommer den på orange, då är det liksom, då bjuder företaget på skorna. Plus, jag swishar dig 500 spänn. Kommer på vitt, då får du köpa skorna för 2000 spänn, de kostar 3000 nya. Kommer på träfärg, 1 och 5. Kommer på svart, 1000 spänn. Det är skitbra. Är du redo för spinnen? Det är 100%. Tack för en bra affär. Jag funderar på om vi drar och käkar lunch och så här dixar ett par dojer till kocken. Låter det som en bra idé eller? Det låter som en jävligt bra idé. Det är lite så här Mr. Beast ja, men lite, vibes liksom. Det är lite Mr. Beast från Wish här liksom. Ja. Inte samma budget men samma vilja. Ja men lite så. Vi är ändå i Sverige liksom. Det får ändå göra det bästa situationen. Men nu tänker vi att vi har med lite olika storlekar om det... Fast vänta, det är olika dojer också. Ja, lite olika. Ja, så lite... personen får välja vad man vill ha liksom. Ja, lite roulette. Det är lite roulette, men vi är inte med spin the wheelet. Men okej, det är snack om att börja stället nu, eller? Yes. Är det här Västerås bästa? Eller kanske Sveriges? En av Sveriges bästa? Vält inte den här jävla burkjammen nu. Oj, shit. Don't touch my fucking burk. Vad fan är vi nu någonstans? Alltså, vi åkte lite 10 sekunder med bilen. Alltså, jag fattar inte. Vi är i någon sån här slakteriområde. Men du sa att Burger Dudes har ratat de här 8 i Sverige. 8 i Sverige, 2020-listan. Det är så här, de har koreanskt, det är lite Squid Games på det här liksom. Det är sydkoreanskt, de har liksom en restaurang i, vad fan det nu heter. Någonting i alla fall, det är bra, kom igen. Ja, men det blir intressant. OG originalet är Dr. Song. Stämmer att ni har en restaurang i Sydkorea? Ja. Jag har varit här mycket men jag har aldrig frågat det liksom. Så. Nej, vi har en där. Så vi öppnar okay. För... Typ juli 19. Jag gillar kulinariskt så jag kör Miami där. Är det bara jag eller var det jävligt likt Venus? Fuck. Fuck. Här kan du boka julbord redan nu. Det är i oktober då. Ja, men det är, man ska vara ute i god tid som farsan brukar säga. Är det här sprit? Jo, men smaka lite. Hutt, hutt! Är det sprit? Ja, det är sprit. Nej! Jo, nej. Jo. Hey, det här måste vara från... Nej, det var inget. Okej. Okay. Och det här är månadens, mm, eller? Det här är månadens. Det ser ut att ha lite chili på sig. Ja, jag läste lite om någon picklad chili och det ser ju fan ut som att det är bara picklad chili. Men det här ska bli spännande. Vad tog du då? Mr. Miyagi, alltså den här ser också sjuk ut. Alltså. Det här ser ju stört. Ja, det är vattenflaska. Det var på länge sedan en tequila. Fy fan! Vad jävlar, jag ska prova en här också. Åh, oh, helvete vad gott var. Satan! Tack så mycket. Det är annorlunda. Det är inga så här traditionella typ lite grillkrydde svensk smak. Utan det här var något helt sjukt. Fy fan vad god. Var den bra? Mm. Fy fan vilken burgare. Smakar wasabi. Wasabi? Ja, men jag älskar wasabi. Det här var grymt. Jag tänker att jag kör väl en chili tugga då. Ja, men det är dags för det. Jag måste bara fråga innan. Ja. Cornelis, får jag ta en till tugga? Är det okej? Du har inte ens tagit först. Nej, det är sant. Och vilka jävla smaker. Ja, helvete alltså. God damn. Min tur då. Det är husets burgare, eller? Bra jävla krisp. Ja, den här var sjuk. Den smakar lite som en Big Mac. Det var så här. Det var skön. Det var typ. Ja, nej, men det var så skön grill eller stekyta på köttet. Samtidigt med lite hetta ifrån chili mayo och
Den här var dunder. Den här var grym. Den här var nästan bättre än min. Aha. Det är wings, ja. Shit, käka wings med gaffel. Men ja, du ringer Cornelius. Frågan är på att ta en till tugga. Hej Cornelius. Jag och Linus sitter på en hamburgersang och käkar. Linus undrar om han får ta en till tugga på sin hamburgare. Snälla. Alltså den var jättegod. Jag vill bara gärna ta en till tugga. Han är jätteunge, kom igen nu. Annars, vad är det för hamburgare liksom? Ja, det är en ganska spicy burger liksom. Han vill jättegärna ta en till tugga. Kom igen, låt grabben. Det är för fan torsdag. Ja, jag kan inte tillåta det. Kanske en halv tugga, en halv. Sorry Linus, lägg ner burgaren. En halv. Ja, men jag vill ha en halv. Burgarna här var helt sjukt grymma. Alltså jag är nära på att säga att det här är... Det är bland det bättre jag har käkat. Alltså lätt. Alltså det var sjukt. Och det var inte bara början, det var liksom ribs som var sjukt nice, pommes som var skit. Alltså det är men det var okända smaker typ. Alltså ja. Det är ingen burgare. Ja, verkligen. Det var sjukt. Det är just det där, alltså att testa en burgare från typ, ja men som det här var sydkoreanskt tema. Det är väldigt annorlunda gentemot. Vi brukar köra liksom så här American burger, det är mycket alltså du vet, och majonnäs liksom. Exakt. Det är standard. Det här var liksom lite så här sojor, lite wasabi, jävligt häftigt. Sjukt häftigt. Sjukt nice. Så jag drog och hämtade alla skor som vi tog med i bilen nu. Så jag tänker att fan grabben som gjorde burgarna och vi snackade med, han var fett schysst. Riktigt skön grabb. Så jag tänker att vi vinkar hit han så frågar vi han. Vad har för skostorlek? Så får han på dojer. Tycker det låter jävligt bra. Riktigt grym, riktigt grym. Jag har frågat dig. Vad har för skostorlek? Jag? Bra. 9. Det är 43. 43. Ja, förlåt. Ja. Vilka dojer vill ha? Eller vi har ju 43 här. Jag har 43 ändå. Som ett tack liksom. Ja, men nice. Så... Det är bara like dank pandas. Och de här är feta alltså. Ja, det super nice. Nice. Ja. Ska det passa mig eller? Ja, ja. Passa dig. De kostar 3000 spänn. Ja då. Det där är dyra skor alltså. Ebay, sille. Nej, men det var grymt track. Så ser det som en dricks liksom. Ja. Nice. Ja. Men någon feedback? Vi är superöppna för det. Grejen är, alltså, jag tyckte det var skitnice. Men min smak är liksom som du sa, som en Big Mac. Ungefär så. Ja. Jag gillar det. Ja. Alltså, jag vet inte vad... Det är så, like, vanligt för alla. Alltså, ja. Det är, för alla andra kommer in här lite som... Inte som det är like, vanliga alls. Det, är, like, nej, men det smakar som en Big Mac fast jävligt mycket bättre. Ja. Jäkligt bra saltat kände jag. Som för mycket? Nej, det var på gränsen kanske. Men det var, jag gillar det när det är mycket salt. Så för jag mig, tyckte allt här, det var kvalitet. Alltså, det smakade kvalitet. Kul att höra. Alltså riktigt nice. Västerås bästa burgarställe, utan tvekan. Västerås bästa, 100%. Ja, men det är väldigt högt på listan för hela Sverige. Jag kan säga, jag är the burger man. Jag är nästan en hamburgare själv. Liksom. Jag testar mycket. Jag kan säga, det här är okay. Sjukt bra. Riktigt bra. Riktigt. Ja, jättekul. Riktigt. Ha det bra. Tack. Ha det bra. Det var jävligt nära att det gick illa till där i slutet. Det var som när Joppe skulle hälsa på kaptenen där. Det var nästan samma sak. Det var den här och här. Det slutade med att de höll på så här. Men vad fan vet jag. Tjena, tjena. Jag skulle vilja ha en sån här shake. En sån här kaffeshake. Finns det? Eller ser jag fel nu? Mocka. Heter det mocka? Eller du kanske inte hör mig? Hallå, hallå. De här ska få ett par skor eller vad fan är det? Ja, förlåt, vad sa ni där? Ja, hej! En freakshake, tack. Den maskinen fungerar tyvärr inte. Sa ju det! Vi tar lite cheeseburgare och sådär va? Ska vi se, vet du vad vi gör? Vi tar en veggie tasty, jag ångrar mig. Och så kör vi en chicken tasty. Ni har menyer på de här eller bara burgarna? Vi kör bara burgarna faktiskt. Det går inte att få någon typ av milkshake alls eller? Milkshake funkar men inte freakshake, det är kaffemaskin. Okej, okay, men då vi kör en milkshake. Ja, vilken smak, vilken storlek idag. Vi kör en medium storlek och så ska vi se här. Nu var det länge sedan jag beställde en sån här shake. Jag vet inte vilka smaker det finns. Chokladpäron och pistache. Okej, okay, päron kör vi om det finns. Händer något nu? Vilka smaker vill ni ha? Ja, men jag tar päronsmak på den här kejken. Vi har jordgubb, choklad, vanilj och choklad. Okej. Om jag kör jordgubb då. Ska ni ha någonting mer? Nej, jag nöjer mig det tror jag faktiskt. Det blir bra för kargen där. Alltså, nej, men det var så jävla oklart. Jag kan börja med att säga, fan vad skum. Man började köra runt hur långt som helst för att komma in här. Driver, hur sjuka ser det sett? Men jag fattar inte, den här apparaten, man såg ju inte ens vad man beställde liksom. Nej. Den var ju död. Rösten, hon försvann ju typ 4 gånger. Jag har ingen aning vad vi kommer få nu, men alltså, vi tänker så här, vi vill helst lägga en jobbig beställning så att de säger så här, åk fram till ruta 2 och vänta så kommer ut med maten. Det är det bästa sättet, så ger man dojorna till dem då. Eller att man istället ska ge dem genom luckan liksom. Känns ju lite så här. Ja, det hade varit nice om de... Och när vi kommer fram och ska hämta maten ser vi att det blir fel. Så att de behöver göra om och då behöver vi parkera oss. Du, jag skulle ha 7 pickles. Det är 4 på det.
Bara en dubbel check. Var det glutenfritt bröd på den här chicken tasty? Apparaten laggade lite där. De försvann typ. Var det jag pratade med? Jag vill behöva ha glutenfritt bröd. Det är det som gäller. Nej, alltså på den här kyckling... den här då? Tasty ska vara glutenfritt bröd liksom. Om det är möjligt. Vi kan ställa oss här och vänta bara om det går att fixa liksom. Ja, om ni ställer det där så kommer vi ut alldeles strax. Okej, skitbra. Det går en fucking plan. Ja, och så bara, fan vad gulligt att du kom ut med glutenfritt. Här har du. Jag tänkte bara så här. Det är jävligt schysst service här liksom. Så jag tänkte bara kolla vad det är för skostorlek. 42. Hårt arbetande man här liksom. Hårt arbetande. Tror du ett par 43-or funkar här? Tänker de här, det är ett par Jordans liksom. Och om du vill ha liksom. Ja, det är så här schysst. Det är gluten. Det ska bli katastrof i magen. Så exakt. Det löste gluten åt mig. Så det var en gift. Förlåt. Tack så mycket. Så ta de bojorna. Tack så mycket. Så bra. Right. Ha det bra. Det blev lite mission fail nu. Alltså jag tror vi snackade med 3 olika personer under hela den rundans gång. Vi började inte ens ha glutenbrödet liksom. Den där koningen löste ju det ändå. Jag vet inte om det var han som löste det. Men nu fick han bojorna liksom. Men vi trodde det skulle vara en tjej som skulle komma ut och ge oss maten. Så vi hade ju laddat upp. Var redo med ett par skor för tjejer liksom. Så det var lite... fail där, men vad fan, det är väl skitsamma. Nu kommer någon skriva liksom. Kolla grabbar som får grejer hela tiden, vad fan. Tjena kingen. Han är ju fan öronproppar på sig. Vill du ha mat? Är du säker? Jag ska inte äta det. Är du helt säker? Han litar inte på dig. Alltså, man ska aldrig ta mat eller godis. Alltså han tror att jag har lagt ner typ så här laxeringsmedel i början eller någonting. Under lunch så snackar vi lite och Linus han bara, jag vill ha ett par nya skor. Men han har redan maxat ut sin Klarna liksom, så han kan inte handla någon mer. Så jag sa så här, bara, vi har kvar lite alkohol från vår förra AV. Vi kan köra en spin the wheel. Antingen får ett par skor av företaget, eller så tar du 5 shots. 50-50 av de här, för att han är lite chicken här. Så. Det är ju liksom en torsdag, klockan är typ 11 på förmiddagen. Du får gå ut och plocka ett par skor som du tycker känns bra. Och sen så kör vi den här challengen. Vilka är de dyraste du? Vilka du vill ha helst? Det är de här Fire Red Jordan 4 tror jag att de heter. Ja, så de har varit nice. Men det verkar inte finnas i min storlek. Jag vet inte hur blott hade varit. Jag vet inte. Nej, men du är tveksam på blott. Det är okej. De är ju coola alltså. Ja, men det där är en riktig samestrumpa. Vad sa du där? Du, orangea mannen liksom. De där var typ jävligt coola. Se det här karbonmönstret. De där var typ jävligt balla. Jag har de här i din size. Har du det? Ja. Vi skulle kunna köra på de här. Ja. Känns det bra? Ja, men det skulle vi kunna göra. Men då kör vi. Vad ska orange vara? Det måste ju ändå vara något special. Då tar jag 5 shots. Det är orange alltså. Men okay. Jag ska ju ställa upp skjuts ikväll liksom, till min familj. Så jag får hoppas att det inte kommer dit. Alltså. Då blir taxi för mig. Okej, men annars då? Vad ska vi köra? Typ... Vi kör så här. Svart är shots. Okay. Vitt är skor. Det är den där respin. Okej, trä är respin. Orange är det att Fredde ska shotta och han får då Eva. Så det är ju den bästa man vill. Vi vill ju ha en orange, det är typ det bästa vi kan få. Vad händer om det blir svart? Då får du bara shotta och inga dojer. Ja. Mm. Ja. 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 Ja det, och du är med den, på den. Den är jag med på. Jag vill se en handskakning på den. Nej, men... Okej. Jag kör på den. Jag är med på den. Då kör vi. Respin. Det är respin. Det är respin. Det är respin igen! Ja. Fan, Fredde är lite nervös. Också. Ja, men lite grann alltså. Vad fan. Oh, bra snurr ändå. Det är respin igen! Okay. Skor! Det är dojer! Fair play. Tack som fan. Du riskade mycket, men grattis skorna. Helvete. Fan, du riskade ändå också lite på det här. Dubbelrisk liksom. Gratis skor och shots liksom. Ja, nej alltså. Jag får kutta på Melkers lön den här månaden. Ja, det tycker jag garanterat att jag får göra. Det är ändå flygit iväg några laxar nu. Så. Ja, då vill vi packa ner dem här igen alltså. Ja, men jag kan annars ta en. Du är sugen på en jävla? Ja, för fan. Det är för fan torsdag. Skål. Skål då. Och konung play. Tack som fan. Okej, berätta det en gång till. Ja, du lovade mig och min polare Nocco, fan. Han donatade $50 på din stream. Va, jag gjorde ingenting, eller? Ja, du skulle göra en headshot på CS. Ja, det gjorde jag inte. Ja, du gjorde en trickshot. Och det gjorde du. Okej. Men vad, jag tänker så här. Jag var precis handlade lite donken. Ja. Är du hungrig? Ja, lite grann. Fan, jag ska ju träna ikväll, så. Ja, du ska träna ikväll. Ja. Det ligger en burgare med ett glutenfritt bröd. Den är svingod säkert. Och sen är det 2 andra burgare. Det är 3 burgare här. Nej. Jo. Så ta det och så tar du milkshake. För du ser ut som en hungrig grabb. Vad ska jag köra på gymmet?
Nej, jag ska spela innebandy. Du ska spela innebandy? Cardio. Cardio, ja men exakt. Mycket ja. Cardio, du vet, du kommer bränna massa kalorier. Du måste käka också, det är säkert två laxer det alltså. Ja men fy fan. 100%. Jag ber om ursäkt för det här med Nocco, men jag hoppas alltså det här... Det pengar. Det gör det? Oh, ja. Det är okej nu? Det är okej. Kung okay. Alltså. All right, vi befinner oss i Stockholm. Vi har 4 par skor här. Vi har 2 för tjejer, 2 för grabbar. Eller egentligen, som Fredde sa, det finns inte riktigt tjejskor. What the fuck? Tjejskor och killskor. Utan det är för alla helt enkelt. Nu babblar jag på en massa random snack som vanligt. Ni kan, jag med. Vi ska iväg de här då, till någon lycklig konung. Så vi kommer köra lite Squid Game Edition just nu. För det är den mest hypade serien som typ varenda jävla kotte kollar på just nu. Jag löste lite challenge från den här serien IRL hit då helt enkelt. Så jag tänker att vi kommer gå fram till lite folk här. Det är ändå fredag idag. Förhoppningsvis är folk lite grada och vill vara med på lite grejer. Det är ändå ett par gratis dojer man vinner om man klarar tävlingen helt enkelt. Så jag ska väl leta upp en stilig konung och se vad de går för helt enkelt. Oh, jag tyckte jag skulle köra så... Fan, vi ska iväg de här skorna för helvete. Fan, jag ska helt ärligt se den där. Albert and Jacks. Jag vet inte fan, just den här. Kolla här. Lite med runt cirkel här. Just i den här arian så luktar det hästskit. Nej, det är... Ställ dig här. Ja, det luktar verkligen. Ja, det luktar farmen alltså. Ja, det luktar design. VIP typ. Oh, fuck me alltså. Oh. Kände du hur det luktar skit här? Det luktar ju hästdynga här. Ja, det är någon häst som har varit här. You know about the cake? Yeah, you have to like draw it. Nej, you know how to do it? Yeah. Okay, then, okay. You wanna play? I can try if you want. Yeah, sure. Samuel goes international. Where are you from? From France. Okay, what are you doing here? I'm just here for an Erasmus. But what? Erasmus, like studying in the... Ah, okay, okay. Okay, so you... Have to like if you break this one, okay, you're out. So, but I have to go do around the moon. Okay, so if I have you break to do the it. Moon, you're out. Okay. You have to take out this thing without break this. Okay, so you can but you can break this stuff. But I don't. I cannot stop. I have only have to do like this every time. I cannot stop like just. You can stop if you want. Yeah. Take a break and yeah. Okay. Yeah, yeah, yeah. You got 5 minutes. 5 minutes. Yes. This is a little bit cluttered, so just so you know. All right. So 5 minutes from now. Åh oh shit, det där kommer ju gå sönder direkt, han ser ju svinhårt. Ja. Man förstår inte vad jag säger heller. Men jag vill ändå säga att det är en rätt bra teknik vi har där. Och sen vet inte jag hur bra jag gjorde den här kakan. By the way, jag fick värsta blåsan när jag gjorde den här kakan. Och jag doppa fingret i kastrullen när jag körde. Så jag har fan fått 10:e gradens brännskada. Skit, man ser inte. No! Okej. Det ser bra ut, jag ser bra. Yeah, yeah, it's fine. Oh shit, vänta. Vänta, wait. Sorry bro, sorry bro. Nice try, very nice try. Koningen klarar inte, vi kan se väldigt tydligt att den är fuckad här uppe. Men det är som är charmiga med hela grejen att man går vidare och hittar en ny konung. Men det jag försökte förklara förut är att jag har, när jag gjorde den här smeten då helt enkelt så brände jag mig. Jag råkade doppa fingret i själva kastrullen som man gör. Det är det socker och typ bakpulver man ska blanda runt i en kastrull. Svinvarmt, sen ska man hälla upp det, en smet. Jag råkade doppa fingret, den var svinvarmt. Jag vet inte hur många grader det var. Så jag fick en blåsa där och där. Jag tror jag aldrig haft så ont i mitt liv. Så jag är krigare för de här cakesen liksom. Du har sett Squid Game? Ja. Det är kakan och det är nålen. Ja. Så då får du egentligen välja kaka. Den här som du ser har ju legat i kastrullen lite för länge. Ja. Men jag tänker att jag har en annan här som lite bättre. Nu ska vi se. Jag ska fixa fram en riktigt bra till här. Så där har du där. Det var en kille som körde precis och han failade. Han råkade breaka en måne. En väldigt lätt symbol. Men han hade inte sett serien. Så jag tror det är lite därför han torskade. Du har sett serien. Mm. Så du borde ju veta om man kör. Jag kan göra vad som helst. Ja, du får göra exakt vad som helst. Och du får 5 minuter på dig. I serien är det 10. Men här är 5. Failar du så du dör inte liksom. Nej. Så jag säger väl 3-2-1 så är den igång. Ja, jag har en känsla av att han fick den bästa kakan nu. Jag gillar tekniken, men det är ändå lite farligt liksom. Oh, det där, nu är det knasigt. Nu är det knasigt, nu är det riktigt knasigt. Shit. Jävlar, okej. Oh, jävlar, nej. Oh, shit. Det har bara gått 30 sekunder, du har 4,5 minuter på det, så det är... Du kan stå och snacka lite med grabbarna om du vill det. Archie, do the lighter shit. Do the lighter shit. Do the lighter shit. Look it from the back or heat up the needle. Wait, I got this. Okej. Okej, vänta, ska vi se? Ja, jag måste rensa till den lite grann, eller? Ja, men lite rensning vill jag ändå säga. Det är lite ogräs på den fortfarande. Ogräs. Tänk så breakar nu liksom. Det är väldigt nära, det är väldigt nära. Ja, men det är godkänt, det är godkänt. Det är godkänt, det är godkänt. Den klarar sig. 100%. Så du går hem med ett par Jordans? Fuck, vad nice. På en fredag, nice fredag. Stort grattis. Inga problem, den tar jag och jag käkar inte den. Ge mig den, jag vill smaka på den. Ja, smaka på den.
Vilka dojor vill du ha? De ser ut så där. Right. De andra är typ röda här, alltså något sån här skit. Men det är väl liksom vilken storlek har du? 42 eller 43? Du tar de här. Ja. Ja, nej, men det är inget problem. Då säger jag bara stort grattis. Tack så mycket. Så boys. Tack så mycket. Kul att du ville vara med. Jävla fan, nice. Ha en trevlig helg. Vi kom inte ens en meter härifrån. Så jag tänkte att jag går till folk och frågar, men nu kommer folk till oss istället. Va? Skor verkar vara mer uppskattat än, minns när jag körde snurra hjulet-grejen? Där de kunde vinna kläder för 10 lax och grejer. Det var ingen som ville vara med på det. Typ i Stockholm alltså. Men dojer, det verkar de vilja ha. Så vi rullar vidare. Nu är det jättebra på den här, det är min cam liksom. Jag gick här på gatan här och så såg jag det. Du, har du gymmat eller ska du gymma? Jag har gymmat. Du har gymmat, vad kör du då? Ett rehab. Rehab? Jag spelar basket. Okay. Du är NBA liksom. NBA prospect. Men vänta lite nu, om du spelar, vad ser du, basket? Ja, basket. Då är de här dojorna för dig. Perfect fit. Det är perfect. Okay. Perfect fit. Har du sett på Squid Game-serien? Ja. Du har sett den. Då vet du vad den här kakgrejen är liksom. Kakgrejen? Ja, det är det du ska få göra. Nej. Jo. Nej. Vad är du för skostorlek? 46. Oh. Du har samma som mig. Vi har inte 46 här, men jag kan lösa 46 och 3. Nej. Jo. Om du klarar det. Om du klarar det. Ja, herregud. Vad fan, nu förväntar jag oss att du kommer klara det. Det är då en blomma. Mm. Så du ska då picka ut den här helt enkelt. Och du får 5 minuter på dig. Mm. Lyckas du, så får du ett par skor. Nu är ju, det här är inte din storlek, men det kommer bli förmodligen de här dojorna du kommer få. I rätt storlek. Va, är de nice eller har du sån här? Riktigt nice. Nej, jag har inga. Okej. Nej, riktigt nice. Ja, men då kör vi igång då. Du vet ju vad som händer om du inte klarar det. Nej, jag går sönder. 3, 2, 1, let's go! Grabben som klarar farut, han fick en lättare kaka. Men han gjorde det på typ under minuten. Jag vet inte riktigt. Alltså 5 minuter är ganska mycket. Ja, okej. Okay, ja. Jag hittar lite absint här. Aj, fuck! Nej! Oh! GG, mannen. GG. Ja, det där... Det var ingen bra insats. Du körde nu på 40 sekunder så breakade du den. Ja, det var inte... Kändes det stressigt på något sätt? Det kändes lite... Ja, jag kände mig lite nervös. Alltså. Ja, det var så. Det var ändå en bra början, jag måste säga det. Den fuckade i slutet. Det här är en ganska svår kaka om jag ska vara ärlig, för den är inte så djup in i själva degen. Men nice try. Ja, jävligt nice try. Kul att du ville ställa upp den där. Natty or not på mig. Natty or not på mig. Alltså, work hard. In silence. Let the noise be your... Let the noise be your success. Eller let the success be your... Jag kan inte quoten exakt, men ni förstår vad jag menar. Vem av er vill köra här? Jag fick köra. Du kan köra. Har du sett Squid Game? Ja. Kung. Känner du till en sån här kaka? Nu är den här lite tjabba tjena hallå liksom. Vi har ett hjärta. Du ska då picka ut. Jag tror du fattar grejen, va? Du får 5 minuter på dig. Om du lyckas så kommer du få... välja ett par dojor här. Du får 5 minuter på dig från och med nu. Och det är ingen stress egentligen. Jag kan säga så här, det är jättemånga som har förlorat idag. Åh, jävlar. Oh, det här, nu snackar vi. Det här är bra. Det är första gången vi ser det här idag. Det är helt rätt alltså. Tänk att bara glida hem med ett par dojor efter skolan liksom en fredag. Det hade gjort fredagen lite extra. Vi passerar 1 minut om 4 sekunder. Det är inte värsta stressen. Jag drar fan på mig shadesen alltså. En liten gåta. Jag glömde mina liksom nice solbriller på en sushi-restaurang i Eskilstuna. Så jag bara, fuck, jag måste köpa nya. Så jag köpte de här för 15 kronor. Så 15, jag köpte dem för 15 spänn. Och då är min fråga till er. Vart köpte jag dem? Nej! Helvete. Svaret är Jula i alla fall. Vi har en ny challenge till dig. Okay. Jag kommer ge dig en till kaka och du får köra igen. Om du gissar rätt, om jag har den här i höger eller vänster hand. Höger. Ja, men vi har inte börjat än. Där jag har nålen, väljer du den, då får du en ny kaka och kör igen. Den. Okej. Det var liksom pass out efter 1 minut någonting. 5 minuter, det är ändå ganska lång tid. Det är ingen stress. Det är bara ett pro-tip liksom. Pro. Vad du menar. Så 3, 2, 1. Nu. Let's go. Vi är 1 minut och 10 sekunder in. Så en fjärdedel av tiden har gått. Ja, men det där ser bra ut. Eller jag vet inte. Bra. Där har vi en bit som flög av. Snyggt. Inte ens hälften av tiden har gått, så
Där har vi en till liten bit som flög av snyggt. Jag vet att det blir väldigt kladdigt nu och vi har tyvärr inga våtservetter med oss. Är det tekniken nu? Det är lite lugnare den här gången. Det känns bra liksom. Så. Och nu passerar vi 2 minuter. Snyggt, Kåningen! Snyggt, jävla nu! Let's go! Och för er som inte förstår här, det här är liksom det är sten. Men om du bara gör minsta lilla fel så knäcker du kakan och då är det förkört. Ja. Oj, nu är det så nära. Kåningen, hur många minuter är kvar? Det är... Helvete! Vi vet att du åker i en V70. Det är för fan Ghost Rider på Kungsgatan. Jag vill bara meddela dig att det är 40 sekunder kvar. Oh, fuck. Det är 40 sekunder kvar. Kom igen, Kåningen. Jag tror på det, 100% där, och nu är det en liten bit kvar! Kåringen har vunnit ett par Jordan! Det är otroligt, otroligt! Den är godkänd, 100%, 100%! Stort grattis! Kung! Han har med något fick jobba bra. Är du vegan på riktigt? What the fuck? Jag körde en vegan calorie challenge. Jag kan säga så här, någonting jag inte sa i den videon. Jag är öppen och jag säger det. Jag skett snett i 2 dagar i rad efter den här vegan challengen. Jag mådde så dåligt i kaggen. Jag vill bara säga det, om ni inte är veganer och tänkte bli det, eller skitsamma. Ja, ta det lugnt med kaggen. Jag vet inte varför du applåderar, men det är nice. Samuel, varför jag aldrig tar på det? Han ville känna på min bicep. Varför jag aldrig känna på din bicep? Nej, men självklart vill också känna på den. Mina är gjorda... Okej. Du går på gym. Mina är gjorda av hamburgare. Ja, det känner jag. Vänta lite nu. Jag känner Hellmans majonnäs och jag känner en ICA-ost. Jag säger typ stensaxpåse. Stensaxpåse. Vad sa du? Nej, för de här går för 10,5. Nej, jag skojar. Nej, jag vet inte. Jag tror de här kostar upp 2,5 eller 3,000 typ. Jag vet inte. De är helt nya. Vi kör till 5. Okay. Försten till 5. Stensaxpåse. 1-1. Bravo. Stensaxpåse. 2-1. Kom igen då! 2-2! Kom igen! Vad händer? Jag vet inte. Vad fan är det som händer? Varför händer ingenting? 3-2! 3-3! Går vi över vad? 4-3! 4-4! Vänta lite. Nu står det 4 lika. Det är först inte 5 fortfarande. Den som vinner är the chicken dinner. Nej, vad sa jag där? Winner chicken dinner. Okej, nu kör vi. Bra lirat av båda. Men nu vill jag bara dra en dubbelcheck. För jag tänker, vi har ju 2 på skor. Jag vet inte, är det samma storlek på dem? Det var storlek på våra på den här 36,5. Och de här är... 38,5. Okej. Grattis! Om jag vinner mot någon av er... Vi har 1 par dagar kvar. 38,5 i skostorleken. Jag känner så här, vi har kört tillräckligt med kakor. De vi har kvar nu, de är helt jävla skumma. Jag vet inte fan vad vi ska göra med dem. Så nu vill jag bara göra någon glad. Vi skiter i alla challenge, alla tävlingar. Utan vi går in... till någon butik här, så där man ser en hårt, slitande, arbetande konung som bara, fan, här har du en fredagspresent från me to you. Snabb fråga. Yes. Vad har du för skostorlek? 39. Vad tror du om 38,5? Kanske. Jag är jultomten då och jag har 1 par skor kvar. Folk har kört massa tävlingar för att vinna dojorna och jag känner bara, den sista par skon, det får någon person bara. Det här är ett par såna här racker, så du behöver inte göra någonting egentligen. Frågan är bara om du vill ha dem här. Nej, men vadå? Jag är helt seriös. Ja, för att du vill ha dem. Ja, 38,5. Passar de inte, då passar de inte. Alltså, ja, precis. Så de passar, men de passar faktiskt. Du är liksom ärlig nu? Ja. De ser ju jävligt fresh ut liksom. Faktiskt inte det sett. Alltså, den här modellen innan. Nej, jag heller. Jag ska bara ärlig säga, jag har inte bra koll på såna här skor. Jo, faktiskt, jag har sett den en gång. Men det var på en snubbe. En snubbe? Ja, en grabb som hade den? Ja, typ så här 47 år liksom. Alltså, det jag har fått liksom höra och sett är att det där är lite mer åt tjejerna liksom. Ja. De är fan coola, alltså helt ärligt. Drippy alltså! Jäklar! Nu snackar vi!
nu snackar vi. Du får dem. Tack. Inga problem alltså. Ta lådan också om du... Ja, det får jag. Om du vill sälja. Men du, trevlig helg på dig. Vi ska rulla vidare. Samma, ha det bra. Det här kändes fett jävla nice. Grejen vet, vi gick förbi den här butiken och jag direkt, jag bara, ska vi bara gå in i någon butik och lämna på skor som jag sa till kameran. Och vi går liksom 5 meter till efter det och ser henne, jag bara, du, hon står helt ensam i butik där. Vi bara gå in och kolla med henne. Och jag tänkte så här, okej, vi är i Sverige, du vet, så här, folk fick vara så här skygga liksom. Bara, nej, jag vill inte vara med, skit i mig liksom. Men du vet, hon var fett skön, fett trevlig. Det där var, det kändes nästan uppgjort på något sätt. Ja, det kändes väldigt. Det gjorde det faktiskt, men det var inte. Det kändes fett nice. Tjenare. Vad händer? Är du börjare på gången? Det är, idag kommer jag käka wagyu-burgare. Ja. Är det så? Ja. Fan vad gött. Det kommer bli riktigt nice. Fan. Så jag drog till Japan och köpte en Wagyu A5. Ja, jävlar då. Ja, ha det bra. Trevlig helg på er. Tjabba. Ska alltid komma Lamborghini så bara förstör det för mig. Det är en Lamborghini. Oh my god. Okej, bro. Det var fucking SV. Alltså, det där, okej. Okay. Den här förtjänar. Det är pass för den. Oh, fuck me alltså. Oh. Men nu kommer det inte. Vad är det nu för bil? Nej, vad fan? Let's go, bro! Vad för jävla hemmagjort fyrhjuling han glider runt med? Du är med. Behöver ni parkering eller? Va? Behöver ni parkering? Nej, jag vill bara hälsa på. Ska du gymma? Asså, på gud, jag gillar det. Asså, jag gillar det. Okej, är den här bra? Jag gillar det. Tack så fan för att ni kom hela vägen hit. Det här blir nog fett kul att göra. Och det är tack vare Merch Sweden som vi kunde göra det här. Iväg skor och så vidare. De bara gav oss dojer och bara gjorde det här möjligt. Så stort tack till dem. Jag kommer länka till deras hemsida i beskrivningen. Som sagt, de säljer Jordans och massa andra grejer. Kläder, second hand, allt möjligt. Ni kan och jag kan den. Jag har ju snackat om deras företag nu flera år. Så jag tror de flesta har koll på just nu. Men om du inte har koll på det kan du checka i beskrivningen. Och jag tror faktiskt att jag har fan babblat klart tillräckligt tror jag. Nu är frågan om man drar till gymmet och bara pumpar lite extra bara för att få den här fredagspumpen. Glöm fan inte nu att tumma upp det här klippet. Prenumerera på kanalen om du nu. Den här jävla tummen upp. Sen är det där notifikationsknappen och så vidare. Det är alla gaggar om det, men vet du vad, jag bryr mig inte så mycket om det. Vi gör så här. Kom hit. Ta en bild här. 3, 2, 1. Den som droppar bäst caption till den här bilden i kommentarsfältet kommer fram ett par Jordans från Merch Sweden. Så jag kommer välja en vinnare om 7 dagar från att den här videon släpps. All right? Så se till att kommentera något kul.